Skolgårdarna borde stå mer i fokus, det tycker fritidspedagogen Caroline Schunner som med en landskapsarkitektutbildning i bagaget arbetar särskilt med utomhuslekar och rastaktiviteter. Sen 90-talet har hon arbetat på Villanskolan i Ängelholm och tycker att det har en fungerande och bra skolgård. Och efter en tur runt kommunens skolgårdar påpekar hon stora skillnader. Där är gott om små ytor att leka på för barnen, men där är också många som jag tycker det saknas en viss rumslighet på. Det är mycket öppna ytor, väldigt många lekredskap som står i solsken, alltså i full sol. Där är mycket man skulle kunna förbättra där, tycker jag. Inköpta lekställningar är enligt Caroline Schunner inte den bästa lösningen. Istället borde skolorna försöka skapa variation och dela upp skolgården i mindre områden för att locka till lek. Ja, de leker ju väldigt gärna där det är lite kryp in och skrymslen och små saker att leka med. Där man kan ha lite löst material, pinnar och stubbar och grenar och... Klättra i träd, det är ju alltid en höjdare. Bygga kojor av små pinnar och saker. Det är, man leker väldigt gärna fortfarande på det viset om man har de förutsättningarna. Men finns inte de så då är det ju andra lekar såklart. Och jag tror också att konflikterna när man är ute och leker minskar. Och att det blir en trevligare och mindre konfliktfylld lek när man inte har de ytorna. Alltså när det är de här lite mer varierade ytorna.